11.36 i matte 1b och matte 1bc och 11.21 i matte 1c. Frågan är, vilka av talen, 165, 168, 170, är delbara med 2? Så har vi talen 165, 168, 68 och 170. Och då har vi delbara med 2. Så alla jämna tal kan vi dividera med 2. Så 168 och 170. Ska vi ta B. Delbara med 5. Alla tal som slutar med 5 och 0. Delbara med 5. Så 165. 170. Finns det mer? Skulle vi göra? Nej.